Hallå allesammans, välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så blir det en lite annorlunda video. Jag gör ju mest vloggar på min kanal, men jag har fått väldigt mycket frågor om mitt körkort. Och jag har fått det egentligen under hela den här tiden som jag har hållit på med körkortet och dokumenterat det. Jag har sparat ihop frågor och tänkte svara på alla idag i den här videon. Jag har skrivit ner alla frågor jag tänkt besvara. Vi får se, alltså det är väldigt många frågor. Det är liksom mer än en sida, det fortsätter här. Så vi får se hur många vi hinner utan att videon blir alldeles för lång. Så i den här videon så tänker jag besvara allt från vad jag har tyckt varit svårt, vad som har varit lätt, hur det har känts, exakt hur mycket allt har kostat. Jag tänker att jag ger er en specifikation, för jag har hållit koll på allting in i minsta detalj vad det har kostat. Så det kommer i den här videon. Så stay tuned för det. Den första frågan är: började inte du med resan till körkort när du fyllde 18? Varför inte? Och ja, det är ju en bra fråga. Jag är ju 28 år, så att jag är ju lite efter de flesta som kanske tar körkort. Många tar ju körkort när de är 18. Det är dock inte lika vanligt när man bor i en sån här större stad som Göteborg är. Då är man ju inte lika beroende av att ha bil och körkort. Så att ja, man tar ju spårvagnen helt enkelt, va? Mina föräldrar har ju inte körkort, så jag har inte vuxit upp med föräldrar med körkort och utan bil. Vi har alltid åkt buss och cyklat och promenerat överallt. Och sen hade jag egentligen alltså, så jag kunde inte övningsköra med dem. Och jag hade egentligen ingen släkting heller där jag kunde övningsköra. Och ingen vuxen så. Så det gjorde jag att okej, men jag kommer behöva ta allt på körskola. Och då blir det ju plötsligt väldigt mycket dyrare. När man är 18, jag har ju betalat för körskolet helt själv. Och jag hade inte råd då helt enkelt. Och sen så går man ju på gymnasiet, sen började jag plugga på universitetet. Och har man inte heller så fett med pengar när man studerar. Och sen började jag jobba och nu har jag ju varit på arbetsmarknaden i 5 år. Fan vad länge, ja. Och det har helt enkelt varit vet tid, pengar, energi och allt det där. Men sen när corona kom så hade jag helt plötsligt väldigt mycket fritid. Och då tänkte jag, det är ett perfekt tillfälle att ta körkortet. Så det är därför som jag har tagit det nu. Klarade du proven på första försöket? Ja, det gjorde jag faktiskt. Det var väldigt skönt att, och jag menar, det är inget så, man behöver inte skämmas om man inte gör det. Det är inget fel med det. Det enda är ju att det kostar ju mer då att köpa fler lektioner och betala proven igen. Så det var väl det som jag blev väldigt lättad över, att jag inte behövde betala något mer. Men också att det var liksom klart att man inte behöver gå runt och tänka på det och öva mer och sådär. Så att det var en otrolig lättnad att få klara det första gången och inte behöva göra om. För självförtroendet kan ju också få sig en liten törn om man liksom failar och behöver göra om. Vad fick du för poäng på teoriprovet? Nu ska vi se. Jag fick 59 av 65. Och man ska ju ha 52, så jag hade ju marginal med 7 poäng då, och det var ju väldigt skönt. Hur länge pågick uppkörningen? Ja, den pågår ju ungefär en halvtimme. Man brukar räkna med typ 45 minuter totalt, men då är det att man hälsar på sin provförrättare eller trafikinspektör. Man måste skriva på och visa sig lägg, gå ut till bilen, personen förklarar allt som uppkör, hur den liksom går till och vad de kommer titta på. Så det tar ju kanske en 10 minuter, en kvart bara det. Och sen så kör man ju, jag körde ungefär 25-30 minuter. Och jag kan säga att det var mycket lättare med uppkörningen än en vanlig jävla körlektion, tyckte jag. Jag vet inte om det har varit så att mina körlärare verkligen har utmanat mig, men jag tyckte att uppkörningen var mycket lättare än en vanlig körlektion. Vad fick du göra för moment på uppkörningen? Ja, jag nämnde ju det här i min förra vlogg, men för er som inte har sett den så kan jag klistra in här igen exakt vilka moment jag gjorde. För man får ju det på mejlen efteråt när man har gjort sin uppkörning. Så får man på mejlen vad det är man har gjort. Och jag körde upp från Högsbo här i Göteborg. Fick köra bort till Nya Varvet. Vända på en ICA-parkering. Köra runt i lite mindre samhälle där det var så här, med 30 km i timmen och högerregler och sånt. Ut på motorväg, påfart, avfart. Flera byggnadsarbetsplatser, för de bygger om i hela jävla Göteborg. Och sen köra tillbaka och parkera. Och det var typ det. Hur pluggar man teori på bästa sätt? Har inte ens börjat, så tråkigt. Alltså jag är ledsen att säga det, men det är bara att börja.
Och ifall du tycker att det är tråkigt så börja inte med att sätta dig och läsa boken, för det är ju det som kanske kan kännas tråkigast. Utan börja med att kolla på YouTube. Alltså det finns så mycket bra YouTube-kanaler där man går igenom både teori och visar hur man ska köra, vad man ska tänka på, trafikregler, väjningsplikt, alltså allting. Så börja med att kolla på YouTube för att liksom komma in i det lite grann och komma in i tänket. Sen kan du ju börja läsa boken. Jag läste hela boken och tyckte att det var bra, för att man får ju inte allt, även om man tittar på allt på YouTube och kollar i appar, så är det inte samma sak som att läsa hela boken. Så jag tycker att det är bra att läsa hela boken, för det gjorde att jag kände mig trygg, att jag kunde teorin. Men jag har alltså läst hela körkortsboken, kollat på hundratals, känns det som, YouTube-videor och flera om och om igen för att repetera. Jag fick ju en app då från körskolan där man kan göra sådana här slutprov, alltså simulerat slutprov. Och jag tror jag gjorde ungefär 50-55 stycken. Ja, men jag har alltid varit lite av en pluggis, har inte så svårt för teori, har lätt för att lära mig nya saker och så. Så att, har du mer av en tröskel att plugga teori, så ease in to it. Men jag tycker verkligen att det är skitbra att som de säger på körskolan, att man ska varva teori med praktik. Det blir så mycket lättare om du redan har förstått vad väjningsplikt innebär och alla skyltar innan du sätter dig i bilen. Det tyckte jag i alla fall. Vad var svårast respektive lättast att lära sig? Om vi börjar med lättast. Nej, men jag skulle ändå säga att för mig var ju teorin lättare än körningen, om vi bara börjar så basic. Och det är ju som sagt för att jag har liksom ett plugghuvud, man ska säga. Jag är lätt att lära mig saker teoretiskt. Och det som var svårast var att bli bekväm i trafiken, helt enkelt. Våga ta för sig, ha mer självförtroende, inte vara så rädd. Jag var ju jätterädd de första 5 lektionerna, var jag ju typ livrädd ute på vägen. För jag tyckte att det gick så snabbt. Jag tyckte att jag skulle krocka med all mötande trafik. När det kom en buss eller lastbil så blev jag helt så här, ni vet. Så att för mig var det att inte vara rädd ute på vägarna. Och sen är det klart att det är klurigt att lära sig att växla. Det lossnar ju till slut, men i början så, du vet, jag tänkte så mycket och jag frågade så mycket frågor, bara okej, ska jag växla nu, eller växla ner, när ska jag hoppa växlar, alltså, så det är klart att det är lite klurigt, men det kommer. Hur lång tid tog det från att du bestämde dig för att ta körkort till uppkörning? Ja, min första körlektion var ju, om jag minns rätt, 25 maj och jag körde ju upp 21 oktober. Så att det är nästan exakt 5 månader. Vad har varit bäst och sämst med att ta körkort? Bäst är ju såklart att känna att man jobbar mot ett mål. Speciellt nu under coronatider så har ju mycket ställts in, ni vet, fester och grejer man skulle hitta på med vänner och träffa familj och sånt där. Så helt plötsligt hade jag väldigt mycket tid och då hade det känts skönt att ha någonting att fokusera på som verkligen är så här praktiskt, där man kan se sina framsteg tydligt liksom. Så att det har varit skönt att ha ett mål att jobba mot, helt enkelt, och sen lyckas med det. Alltså det är ju någonting som är så otroligt skönt. Det sämsta. Ja, det är väl alla gråtstunder. Nej, men alltså jag, det som har varit värst, det är faktiskt det här, det berg- och dalbanan av känslor. Att man hoppar mellan hopp och förtvivlan. Ena körlektionen går jättebra och sen veckan efter går åt helvete. Och man tänker att jag kommer aldrig få det här nederlands pisskörkortet. Så det har varit mycket känslor för mig. Alltså jag har varit så ledsen ibland. Där jag bara känt så här, vad fan håller jag på med? Jag bara kastar pengar i sjön, har jag känt. Jag kommer aldrig lära mig detta. Så det har varit det sämsta. Alla jävla tårar! När du var klar med uppkörningen, kände du då att du klarade det? Vet du vad, det gjorde jag faktiskt. Jag kände faktiskt att de sista kanske 5 lektionerna. De sista 4-5 gångerna jag körde innan uppkörningen så kände jag faktiskt att gud, jag litar på mig själv, det känns bra, jag känner mig stabil, lugn. Sen är det klart att det kunde hända grejer där jag fick lite såhär, oh shit, vad fan gjorde jag där? Men overall så kände jag bara, men fan, jag kan detta nu, jag kan köra bil. Och trots att körskolan sa, men boka in en till lektion, så gjorde jag ju inte det. Sen är det klart nu när jag har kört lite efteråt så är det klart att jag inte är 100% bekväm än. Såklart, jag har inte kört så länge, som sagt bara 5 månader. Men det känns ändå stabilt liksom.
Ja. Vad kändes läskigast? Ja, jag nämnde väl det lite förut, men det var väl att jag trodde hela tiden att jag skulle krocka. Jag var så jävla nervös för det. Så läskigast var ju att komma upp i fart. Att verkligen trycka på, komma upp i 100 liksom. Det var läskigt. Och det var läskigt att komma ut på vägar med mycket trafik. Alltså generellt vara ute i trafiken i hög fart med mycket bilar. Faktiskt, det var det som jag tyckte var läskigast. Och att jag trodde att jag skulle frontalkrocka med lastbilar och så. Hur många lektioner körde du? Körde du något privat? Ja, och jag har räknat ut detta. Jag körde ju ganska många lektioner på körskolan. Och det var ju för att jag ville ju verkligen ta det under en ganska kort tid. Jag hade ju kanske kunnat sprida ut det lite mer under en längre, ta det under ett år. Och mest köra med Johanna istället. Det hade jag kunnat göra, men jag ville ju verkligen bara lösa det här körkortet nu under 2020. Liksom fokusera på sommaren och ta det under hösten. Så att jag körde väldigt mycket. Och jag körde totalt 23 lektioner på körskolan. Och sen en miniuppkörning då, så 24 tillfällen kan man säga. Och sen har jag kört 16 gånger med Johanna. Och jag har kört mellan en timme och 1 timme och 20 minuter ungefär däremellan per lektion. Så totalt blir det väl 40, va? 40 gånger har jag suttit och startat en bil. Några tips på hur man kan hantera nervositet inför uppkörningen. Ja, om ni har sett min vlogg från dagen då jag kör upp så ser ju ni vilket vrak jag är. Att jag är så sjukt jävla nervös. Att jag gör, alltså det här är verkligen tips, att jag andas. Och det är sån här, det känns ju nästan som att ni kommer bli provocerade. Det hade kanske jag blivit om någon sa det till mig. Bara, men andas bara, andas och löser det sig. Nej, men det hjälper jättemycket att andas. Att verkligen, alltså det var det första jag gjorde när jag vaknade på morgonen på uppkörningsdagen. Att ligga i sängen och djupandas. Och då menar jag inte bara, utan verkligen, man andas in under 5 sekunder. Håller andan i 5 sekunder och andas ut 5 sekunder. Och så gör man det under några minuter. Och hjärtrytmen går ner, man känner sig lugnare. Man har syresatt blodet, alltså det känns faktiskt mycket bättre. Så det rekommenderar jag. Glöm inte att äta mat, även om man mår illa och vill spy. Så ät frukost eller lunch, ja, beroende på då när du ska köra upp. Jätteviktigt så att du liksom har en jämn blodsockernivå och kan koncentrera dig bra. Och sen, det här är ju jättelätt att säga och jag är den sista att säga det kanske egentligen. För att jag vet hur det är att ha prestationsångest. Men försök verkligen intala dig själv att det är inte hela världen att kugga uppkörningen. Det är bara att göra om. Ja, det kostar pengar. Ja, det tar tid, energi. Det är jobbigt. Men det är bara att försöka igen. Ge inte upp. Och du är inte dålig, du är inte dum. Det är inte så att du inte kan köra bil. Alltså försök tänka att det är helt okej att kugga. Försök att släppa pressen. Och så berätta inte för så många, eller ens för någon, att du har uppkörningen. Jag hade ju sagt det till typ 3 pers kanske, en handfull. Vilken dag och vilken tid. Resten visste inte om det. Jag hade inte sagt exakt till min familj. För det ökar bara pressen. Så håll det lite för dig själv. Så det är roligare sen att berätta hur det gick. Förhoppningsvis går det ju bra då. 2 frågor kvar. Den sista frågan jag tänker besvara är där hur mycket det har kostat. Vi avrundar med den. Men innan det så är det någon som frågar, vart går din första tripp nu när du får köra bil? Och det var flera som frågade detta och det är kul. Och jag har faktiskt kört 2 gånger efter att jag tog körkortet. Det var ju bara förra veckan. Så det har gått 1 vecka och 2 dagar sedan jag tog körkortet. Och sen dess så har jag träffat kompisar 2 gånger. Och då, alltså som tur är så har ju mina vänner, många av mina vänner har ju bil. Och då har ju de fått, eller då har de erbjudit mig att köra. Och det har jag gjort. Så jag har kört 2 gånger och det har gått jättebra. Jag har dock inte kört ensam än. Jag har fortfarande inte suttit i en bil och kört ensam. Så det ser jag verkligen fram emot. Men jag kommer ju inte köpa någon bil just nu. Så det blir lite svårt. Det är om jag lånar någons bil någon gång. Men jag har inte haft tillfälle att göra det än. Men min första liksom trip som blir så här road trip, som inte bara hem till en kompis, det blir
Och jag hoppas verkligen att det blir av det med tanke på de nya restriktionerna med corona som kom igår. Men om det blir av så ska jag och tre kompisar till Lysekil, va? Till Vann, ett spa som ligger där, för att fira att vår kompis Amanda har fyllt 30 år. Så jag hoppas att det blir av och då får jag köra till Lysekil. Okej, då kommer jag till den sista frågan och det är the $1 million question. Nej, men det är så väldigt många undrar över och det förstår jag. Men det var, hur mycket gick det på allt som allt? Ja, det var ju ingen billig historia. Ja, jag har faktiskt hållit koll under tiden hur mycket det har kostat. Och jag kommer gå igenom kostnad för kostnad. För jag vet att ofta så svarar folk, för jag har sett massa sådana här videor på YouTube. De bara, jag vet inte riktigt, jag vill inte tänka på det, jag vet inte vad det har gått på. Eller ungefär så här och så här mycket. Men ja, man vill ju veta exakt. Eller det vill jag i alla fall. Så nu får ni veta exakt vad det kostat. Okej. Okay. Det första jag betalade, det var ju en synundersökning. För det måste man göra för att få körkortstillstånd. Och den kostade 150 kronor. Sen köpte jag faktiskt ett intensivpaket på 17 500 kronor. Och då ingick ju, jag tror det var 16 körlektioner. Risk 1, risk 2. Hyra av bil på uppkörningen, för det måste man betala för. Sen gick ju både jag och Johanna handledarutbildning. Och jag betalade ju för henne också förstås, eftersom ja, hon gjorde ju det för min skull. Och då blev det 800 gånger 2, så 1600 kronor för oss båda. Sen har jag köpt 2 skyltar till bilen, övningskörningsskyltar. För att ja, den första åkte jag av, så vi köpte en ny och den åkte också av tyvärr. Men totalt var det 130 kronor. Sen så räckte ju inte de här körlektionerna tyckte jag i det här paketet jag hade köpt. Så jag köpte 5 lektioner till. Och det kostade 5400 kronor. Sen köpte jag ju boken, körkortsboken. Och den köpte jag begagnat av någon kille. Och då fick jag även med någon bok om vägmärken och sånt. Men den har jag faktiskt inte tittat i. Och det kostade 200 kronor. Sen har ju jag fått köra med Johanna och jag har ju självklart betalat bensinpengar till henne för att ja, det ska ju inte hon behöva betala när hon kör med mig. Och det gick på totalt på 760 kronor. Sen så tyckte jag ju att jag behövde några till lektioner. Så jag köpte 2 lektioner till och den här miniuppkörningen, alltså typ 3 lektioner till då egentligen. Och det kostade ju 3300 kronor. Fy fan vad det är sved. Och sen kostade teoriprovet 325 kronor. Fotograferingen till körkortet som man gör på teoriprovet kostade 80 kronor. Själva uppkörningen kostade 800 kronor. Och att tillverka körkortet kostade 280 kronor. Så om jag har räknat rätt nu och inte missat något här, så gick mitt körkort på 30 525 kronor. Oh, no! Men tänk då att det är allt. Det är verkligen allt, allt. Men det är ändå mycket pengar. Herregud. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas att jag har besvarat alla era frågor. Är det någon mer fråga som ni kommer på nu så får ni jättegärna ställa dem i kommentarerna. Så kan jag svara skriftligt till er om det är någonting ni undrar över. Hoppas att ni fick någon nytta av den här videon och att ni tyckte om den. I så fall tryck gärna tumme upp. Men tack för att du tittade, puss och kram, vi ses när vi ses, ha det bäst! Hejdå!